Norra Djurgårdsstaden är det största stadsutvecklingsområdet i Stockholm. Och vi kommer att hålla på till 2030 ungefär. Och vi kommer att bygga 12 000 nya bostäder och 35 000 nya arbetsplatser. Och vi gör också det här med en hållbarhetsprofil. Och då kikar vi naturligtvis på frågor som energi i byggnader, energiförsörjning. Vi tittar på transporter. Vi vill att man ska åka mer cykel och gå snarare än att åka bil. Vi tittar på frågor om social hållbarhet. Hur det är att leva och bo i en sån här stadsdel. Hur de boende påverkar. Och vi tittar också på grön ytefrågor. Vi ligger ju precis in till Lilla Värtans vatten och in till Nationalstadsparken. Och det finns stora värden i de miljöerna som vi behöver bevara och se till att vi inte förvanskar och snarare förstärker de goda effekterna som naturmiljön har. I Norra Djurgårdsstaden så jobbar vi med ett mål när det gäller miljöprofileringen av Norra Djurgårdsstaden, och det är att vi ska ha en klimatanpassad och grönskande utomhusmiljö. Strategin för att nå det kallar vi för att vi ska låta naturen göra jobbet, alltså att vi utnyttjar naturens egna tjänster för att uppfylla de här målen. Vi fördröjer dagvatten genom att vi har öppna dagvattenlösningar där vattnet tas om hand i växtbäddar, i parker, i gatumiljöer där träden står. Vi har också en princip om att vi stärker det omgivande ekosystemet i området på olika sätt. I den grönstruktur som finns mellan hus så skapar vi nya spridningskorridorer. Vi har en grönytefaktor som alla byggherrar måste uppfylla, och även staden själv. Vi vill ju hela tiden jobba mot att vi hittar mångfunktionella lösningar. Med samma åtgärd eller på samma kvarter lyckas hitta åtgärder som både gör att vi får en bättre klimatanpassning, alltså att vi kan fördröja vatten och skapa skugga. Att vi skapar sociala värden för de som bor i området, och också att vi stärker den biologiska mångfalden. Ja, vi står ju här nu i den här fantastiska Djurgårdsnaturen, och jag står just precis under en kanske 800-årig ek. Och den här naturen och de förutsättningar som det ger har ju varit en av byggstenarna, kan man säga, när vi har planerat bebyggelsen här inne invid Nationalstadsparken. Dels vad det handlar om att vi får tagit hänsyn till naturen när vi har placerat byggnader, kvarter och gator. Men också när vi har planerat parkerna. Och de ligger som ett system, ett mönster av parker som korsar detta långsträckta bebyggelseområde. Och det är ungefär 4-5 stycken parkstråk som också bildar ekologiska korridorer. Ja, i de här parkstråken då så kopplar vi den värdefulla ekbiotoperna mellan i Hjorthagen och på norra Djurgårdssidan. Och det blir ju parker för de funktioner som man behöver i park, för man ska kunna ligga och sola, men barn ska kunna leka i lekplatser och så vidare. Och så för vi in mycket ny vegetation, blommande buskar och träd och en hel del ek. Större och mindre eka planterar vi. Säkert flera hundra stycken i det här området. Jo, vi försöker också att koppla då groddjursmiljöerna på ömse sidor om bebyggelsen. Ja, nu står vi i ett av de här stråken som vi kanske både kallar parkstråk och ekologiska spridningskorridorer. Den här har ju väldigt mycket funktion av spridningskorridor för de groddjur och annat. Och de kommer här nere i nygjorda fuktstråk via en grotunnel under Bobergsgatan längre ner här. Och sedan kan de sprida sig in till nya grodammar och vintervisten längre upp i området här. Här har vi dem i Nationalstadsparken, har vi de fem vanliga groddjuren i Svealand. Det är alltså större och mindre vattensalamander, vanlig groda, åkergroda och padda. Så det finns fem arter här som kan kanske komma hit om vi har tur. Vad tror du om förutsättningarna här i Norra Djurgårdsstaden för grodorna? Ja, den största fördelen, det är ju närheten till Nationalstadsparken förstås, där vi har mycket groddjur. Har du sett några liknande exempel på när man byggt dammar och groddjurstunnlar som man har gjort här, och har det funkat?
Nej, det här projektet är nog ganska unikt i Sverige skulle jag tro. För att i de flesta fall när man bygger grodtunnor, då har man ju sett att det finns en ganska omfattande groddjursvandring. Och då försöker man leda in groddjuren i tunnlarna via ledarmar. Här försöker man ju skapa en helt ny miljö i och med att det finns inga stora groddjursvandringar här. Så man vill försöka skapa en miljö som groddjuren trivs i och locka till sig dem, och det är jättespännande. Vi ser dagvattnet som en resurs, men vi måste ju också kunna ta hand om det blir väldigt mycket kraftfulla regn. Och då leder vi allt vatten in till de här växtbäddarna och ger goda förutsättningar för det som vi har planterat där. Träd och perenner. Samtidigt som vi tar hand om väldigt mycket vatten. Den här växtbädden, växtjorden, det blir som vår ledning och vårt magasin. Och dels leds det till de här stråken, men sen leds det också till träd som står ute på trottoarerna mera traditionellt med galler och så vidare. Och vid varje träd så är det en inloppsbrunn som leder in vattnet till träden.